Louise Etzinger Jakobsson, årets förebild på Parasportgalan 2018. Vad tänker du när du hör det? Det är helt fantastiskt. Jag är jättestolt. För mig var det en otrolig ära att ens bli nominerad till det. Och sen att dessutom få priset, det är lite svårt att ta in. Det känns... det är ett stort ansvar. På vilket vis menar du? Jag vill ju förmedla någonting till andra människor. Och det var något som jag upptäckte efter jag tog mina medaljer i Rio. Så var det så otroligt många människor sedan dess som har hört av sig på ett eller annat sätt. Och berättat sitt livshistoria. Och bett om hjälp och bett om råd och frågat mig hur jag har burit mig åt. Och det tycker jag är helt fantastiskt att kunna finnas där, att kunna stötta, att kunna hjälpa. För att efter min olycka så fick jag ju så otroligt mycket hjälp, främst ifrån min familj och sen många andra runt omkring också. Men jag fick ju så mycket hjälp så att jag kände mig alltså som, jag var en stor belastning. Jag tyckte det var jättejobbigt att alltid behöva så mycket hjälp. Och därför känns det nu så himla skönt att om jag kan hjälpa andra, om jag kan visa vägen och tala om att det är möjligt. Det omöjliga är bara lite svårare. Så att även om livet är jättetufft och svart så finns det ett ljus i tunneln. Och att man ska fånga ljuset och sträva ditåt. Hur pass stor har parasporten varit i den vägen mot ljuset om vi säger så? Den har betytt jättemycket. Jag blev ju lite pushad att komma tillbaka på tävlingsbanan av framförallt min familj. De förstod ju bättre hur bra jag skulle må av det. För just när de började prata om det så kändes det alltså att det var omöjligt. Jag själv kunde aldrig tro att jag skulle kunna orka komma tillbaka. Men de hjälpte mig där också. Och sen blev jag även pushad då att ta mig in i parasporten. Och det var ju också ett stort steg mentalt från att ha varit väldigt aktiv i den andra sporten tidigare. Men idag är jag så fantastiskt glad och lycklig över att jag kom in i parasporten. För den har gett mig så mycket tillbaka och den har gett mig möjlighet. Jag har fått träffa så mycket fantastiska människor som jag aldrig någonsin hade träffat om jag inte hade varit med om en olycka. Och den har tagit mig till Rio och jag har varit med om ett EM hemma i Sverige, Göteborg. Och jag har vunnit medaljer och nu har jag kunnat få vara en förebild. Det känns också helt magiskt att kunna få det. Att kunna få den energin tillbaka av så många människor som jag inte riktigt visste fanns tidigare. Du har ju både varit i parasporten och inte, alltså utanför, tävlat i vanlig idrott, om man säger. Vad är den stora skillnaden, hade du sagt? Det är lite hårdare atmosfär i den, om jag använder ordet, friska sporten. Jag upplever att i parasporten så finns det en större ödmjukhet. Jag tror också alla idrottare jobbar stenhårt med det de håller på med och älskar sin sport. Men någonstans tror jag inuti att en parasportare har alltid fått jobba lite extra. Vi smakar på det en gång till, Louise. Årets förebild. Parasportgalan 2018. Ja, jag är jättestolt. Det är en otrolig ära. Jag är så glad. Och hoppas verkligen att jag kan fortsätta att vara en förebild. Och fortsätta att ge andra människor. Tack så mycket. Tack ska du ha.